Det började bra för Sjöberg. Han gick in på 2.21 och klarade första hoppet. Nästa höjd 2.25 första försöket. Ja, det sitter. Därför kommer det lite överraskande när Patrik på 2.28 river ganska grovt, inte bara en gång utan två. Och då kommer vi till tredje försöket och där måste han då klara. Han satsar också enormt och får ett högt, mycket högt hopp. Patrik river mycket knappt. Dels först tror vi med baksidan av låret, dels stryker han med vadbenet. Han sa själv efteråt att han var starkt besvärad av vätan och rädd för halka, men det var hopparna i allmänhet. Och att det med lite mindre vind kanske ändå hade blivit så att ribban kunde ligga kvar. Jag har rört vid ribban mer än så här vid olika tillfällen vid andra tävlingar i vindstilla och då hade den legat kvar. Men så var det inte nu, sa han. Patrik var emellertid inte ensam om svårigheterna, det ska erkännas. Och han erkände det också själv. Det är lite olycksaliga hoppet ännu en gång i det priset. Låret, baksida, utsida mot oss och kanske till och med vadbenet. Medaljkampen i höjd kommer nu att stå mellan tre hoppare och höjden där de ordnade sina medaljer på var 2.31. Pacholin Sovjet i första försöket, Malchenko Sovjet och Trenhardt i Västtyskland i tredje, i sista alltså. Där står nu Pacholin. Tog alltså över 2.28. Och tar han här i första. Är han nog en bra bit på väg. Oj, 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 vad upplever han var. Elegant. Och säker. Han blir svårslagen idag. Malchenko, han sista försök på 2.31. Nu får Mögenborg inte någon sedelmedalj. Nu kan han bara få brons. Då är det Trenhardt som ska försöka rädda den västtyska höjdhopparen. Det är väl nästan lika bra att försöka vara tyst, men på något vis är det rättvist och det har varit så nära. Han har varit så duktig så många år, så han är en värd medalj, Carlo Trenhardt. Och Pacholin är alltså redan klar. Europamästarna nu ska göra sitt sista försök på 2.34. Ja, där visar ju att det är han som är bäst. Verkligen. Och det blir 2.34. Ja, det kan ju bli mer.